Tillväxt för Nibe, vinstras för Yubico och överraskande resultatlyft från Embracer. Välkomna till Börsfrukost. Det är torsdagen 12 februari. Stockholmsbörsen ser ut att gå mot en grön öppning och här i studion lyser flitens lampa. Varmt välkommen, Elinor Bäcket. Tack! Jag tänker att det är ganska mycket bolag som rapporterar idag. Vi kommer att prata otroligt mycket om värmepumpsbolaget Nibe. Initialt, vad tänker du sticker ut i rapporten? Eller vad tänker du om rapporten? Ja, nej men det verkar vara en ganska bra rapport. Inte om man först tittar på den här estimattabellen. För då är det minus jämfört med vad analytikerna har trott på rörelseresultat och vinst och sådär. Men det verkar röra sig om en engångspost. Det som verkar sticka ut på den korta tiden jag har sett, vi kommer få höra väldigt mycket mer av det här sen med riktiga NIBE-analytiker i studion. Men det är att den organiska tillväxten verkar väldigt stark. Det här är spännande och det här kommer vi grotta ner oss i. Om en liten stund så kommer Nibes vd Gert-Erik Lindqvist att vara med oss vid 10:10 och så kommer Inderes analytiker Lukas Mattsson hit om en stund. Han sitter och läser rapporten i detta nu. Och det är ju som sagt mycket rapporter vi har fått. En av dem är ju sparfavoriten får man väl säga tidigare, åtminstone Embracer har ju rapporterat. Här ser vi en överraskande stark vinst. Ja, verkligen. Det är ett rörelseresultat som kommer in väldigt mycket över förväntat. Den justerade rörelseresultatet är över 40% än vad man har trott. Jag tänker att det här har att göra med att vi har haft en avknoppning i kvartalet som vi vet. Coffee Stain knoppades av i december om jag inte minns fel. Och det kanske var lite svårt att liksom reda ut siffrorna här. Det är något sämre organisk tillväxt än vad man har trott. Men det är intressant nu att följa det här. Vad är det för nytt Embracer vi får? Slimmat, väldigt fokuserat. Gamingbolagen kanske inte är min starka sida, men som jag har förstått så den absolut närmaste tiden har vi inga jättestora spelsläpp. Det kommer lite längre framöver. Men helt enkelt intressant och det som man kanske ska säga också är positivt med just den här rapporten, det är att man har en något bättre guidning för det justerade rörelseresultatet för i år. Mycket spännande. Jag tänker att vd Phil Rogers faktiskt var med oss här tidigare i morse. Jag tänker att vi kan ta och lyssna på hur han sammanfattade kvartalet och siffrorna. Drive an outperformance, and we managed to increase our underlying forecast now for the remainder of the fiscal year. We believe we have strong execution against our key priorities, strategic priorities, which we've outlined in previous quarters. And we really feel like our long-term direction now is taking shape. Obviously, the spin-outs, first of Asmodee and then of Coffee Stain have been very significant events for us. And now we're, as you say, with Coffee Stain done in December, we really feel like, we've got our strategies lining up and we can execute. Yes, there is a negative organic sales figure. Can you please explain and what is behind that number? Yeah, so we have some tough comps still. We had some divested assets. So EasyBrain in particular is still contributing to comps this quarter, and they're tough comps then after that disposal of EasyBrain. But you're right, there is an 8% organic drop. Actually, we see that in fairness across all of our segments, but EasyBrain is a big component of that. Det här är ju en aktie som verkligen har jobbat i motvind under lång tid, Elinor, och känns som att den fortsätter att jobba i motvind. Ja, nu har vi ju lite avknoppning och grejer som även stör just kursgrafen. Men det är gaming har generellt sett gått väldigt dåligt under väldigt lång tid. Och precis som vi såg igår, vi hade stora nedgångar i till exempel Avanza Nordnet på grund av så här AI-farhågor. Innan dess var det ju andra mjukvarubolag som vi såg stora nedgångar i. Det har ju även
drabbat gamingbranschen genom till exempel Googles projekt som man då tillkännagav i slutet på januari, tror jag att det var. Ja, men exakt. Och jag tänker att så här, AI kanske kan sänka trösklarna för att utveckla spel. Och Phil Rogers fick faktiskt frågan ifall han tror att AI kommer att sänka trösklar och öka konkurrensen. It's Genie 3, a demo a couple of weeks ago now, which was a big beat, a big surprise. I'm sure a lot of people, AAA creators, small game creators, non-game creators have played around in Genie to see its potential at early stage. So I think it's a very democratic tool from that point of view. But there are certain skills then for creating that level of entertainment property, and that's what we feel is a key advantage for us. It's rather like saying when phones started having cameras, everyone could suddenly produce a movie like Steven Spielberg. It changed the market in some way, but those core skills on movie production and movie creativity are still very evident and seen. And it's the same thing with video games, I believe. Ja, och för er som är extra nyfikna på just Embracer så finns hela intervjun på e5.se eller i appen kan man också tillägga. Elinor, Nibe, Embracer, jag tänker att vi kan titta lite på djurhälsobolaget Vimian också. De redovisar ett justerat EBITDA-resultat på 26 miljoner euro. Det här är lite bättre än hur det såg ut för ett år sedan. Ja, det har varit ganska stökigt i det här bolaget som är ett hyfsat nytt bolag ihopsatt av 4 när de kom till börsen under liksom värsta pandemihåsen. Och sen dess, vi kommer ihåg hur populära djurbolag var då. Och sen dess har det ju då bara i princip gått neråt. I alla fall för aktien. Men det har också varit liksom rörigt lite internt. Vi har precis fått en ny vd. Men man håller fortfarande på att tillsätta andra chefer. Så att, och det här är då ett bolag med väldigt ambitiösa tillväxtmål kan man säga. Men man har i detta kvartal då ändå en organisk tillväxt på 6%. Vilket man väl ändå får säga är okej. Och som sagt, man ökade det justerade EBITDA-resultatet och även då en bättre marginal. Så det har varit tufft för Vimian på senare tid. Och så jag tycker att det är väldigt svårt att säga hur marknaden ska ta emot den här rapporten. Men som sagt, det är inte i alla bolag som man kan hitta den här typen av organiska tillväxt. Så det får man väl ändå se som positivt. Vilket också får oss över till ett annat bolag som är ännu mindre, som är Nilörngruppen som ju säljer såna här etiketter bland annat som vi har på våra kläder. Som man gillar att klippa bort. Ja, det beror om de på. Är dåligt gjorda. Precis, exakt. Nej, men de har också kommit med rapport. Och det är lite tråkigt för man får inte med något vd-ord eller sådär. För jag hade gärna velat se, för det kan också vara en liten temperaturmätare på hur det faktiskt går i alltså för konsumenten, klädbranschen. Och det har liksom, för det brukar stämma ganska bra. Här har till exempel outdoor gått bra under en tid, medan lyx, som är väldigt viktigt för dem, inte har gått så bra. Vi får inte den typen av information här. Jag ska lyssna sen på konfkålet. Men det är ändå en helt okej rapport där man också uppvisar då organisk tillväxt. Men det är också från ganska låga nivåer. Så vi vet har klädbranschen inte gått särskilt bra på senare tid. Mycket spännande att följa hur det går där. Jag vill också nämna ett bolag som har kommit med rapport och som öppnar för att inte längre finnas på Stockholmsbörsen. IT-konsulten Tieto Evry, de redovisar ett EBITDA-resultat på drygt 75 miljoner euro för fjärde kvartalet. Det här var klart bättre än väntade 68 miljoner euro och den justerade EBITDA-marginalen uppgick till 16,2% mot snittestimat på 14,6%. Och så föreslår man att man i mars i år ska avnotera aktien från Oslobörsen. Bolaget skriver också att styrelsen överväger att
potentiellt avnotera från Stockholmsbörsen. Man skriver att som en del av denna utvärdering kommer styrelsen att göra en översyn av fördelar och kostnader kopplade till att behålla en parallellnotering på Nasdaq Stockholm med hänsyn tagen till bolaget och dess aktieägares bästa intresse. Ja. Så att det kan man säga, de kommer finnas kvar i Helsingfors i alla fall. Men jag tycker att det är spännande just Sampo. Där har vi ju sett en omvänd resa där man har gått från Helsinki till Stockholmsbörsen och verkligen jobbar för att liksom öka synligheten här. Så det är spännande att se att bolag väljer att göra på olika sätt. Och får jag säga en sak? Det är ju så många rapporter den här morgonen och det ska bli så intressant att se hur det rör sig. Men jag vill ändå nämna, vi hade någon form av rekordstängning på OMXS30 igår. Men vi hade också, jag tror att i de 50 största småbolagen tittade jag på. Alltså så vi snackar inte jättesmå bolag utan även småbolag, stora småbolag. Så hade vi väldigt många som rörde sig oerhört kraftigt. Och det ska bli väldigt spännande att se inför dagens öppning om det här kommer att hålla i sig, måste jag säga. Och det ska också bli spännande att se om vi kan få någon förklaring till de ganska avsevärda rörelserna, får man säga. Men för det tycker jag också har varit en trend under den här rapportsäsongen att rapportbolagen har rört sig väldigt kraftigt. Och att det känns som att de flödena och rörelserna blir större och större nästan för varje rapportsäsong som går. Ja, men det talas ju om, och vilket just så är det väl varje rapportsäsong, att man passar på när det finns likviditet i marknaden. Och det är ju bara ett problem med de lite mindre bolagen typiskt sett. Så, och att det då skulle vara stora utflöden ur småbolagsfonderna som gör att det blir de här riktigt stora rörelserna. Och så får vi se om de fortsätter eller inte. Och man kan ibland se det som lite köplägen kanske. Det återstår att se. Jag tänker mig att vi kommer se en ganska stor rörelse i kurspressade cybersäkerhetsbolaget Yubico. De har också kommit med en rapport. EBIT-resultat uppgick till 6,5 miljoner kronor. Det här är ett rejält tapp från nästan 111 miljoner i jämförelsekvartalet. EBIT-marginalen 1,2% mot 17,8% i fjärde kvartalet för ett år sedan. Bolagets tillförordnade vd Gerard Chong, han kallar den här liksom, marginalen något av en perfekt storm. It's a bit of the perfect storm, but I'll peel back a little bit on the layers, which is we made some investments. We've made some investments in the sales and marketing organization. And the reason why we do that is that we're expanding globally. So I'm actually heading to Singapore in 3 weeks, and we have an opening HQ in the region. And when you open up a new hub, you need to put boots on the ground. And so these investments are necessary because we want to expand our entire portfolio of where we do business. And so that came in really at a timing when some of these FX also hit. So I would say that what we want to do in 2026 is to make sure we get the maximum efficiencies of the investments we made in 25 and be very, very selective with our investments as we go into 26. But so can you say anything about what kind of margin development we can expect for this year or for the coming quarters? I don't want to say the things that has implications because of the FX situation, because things can change quite drastically. We've seen a much aggressive weakening of the US dollars, and we do business. We have 70% of that doing business in the US. So we have provided a range, and I rather we look at that holistically in terms of where we're going to go and take away a little bit of FX conversation because the underlying business is strong. I've been working a lot with the customer base, and that is a very strong base for us. Även här kan jag tipsa om en längre intervju på efn.se. Det här är ju en rapport som kommer in väldigt, väldigt svagt måste jag säga jämfört med för ett år sedan. Ja, och så tänker man hur ska det gå för den här idag? För att på ett år är faktiskt kursen ner 72%. Jag tror det finns ingen som trodde att det här skulle bli ett bra kvartal. För vi hade ju en vd som
som på ett ganska tydligt sätt fick gå i det här kvartalet. Och så det var väl ingen som trodde att nu det vänder. Men en sån här liksom kollaps av vinsten är ju faktiskt ganska anmärkningsvärt. Ja, så låga förväntningar, men inte så här låga. Så uppenbarligen väldigt tufft för Yubico. Ja, nej, men, och vi pratade mycket om det. Tillförordnade vdn ville ju gärna prata om att det var liksom en solid orderbok, men samtidigt så syns det ju inte i siffrorna. Och så kan man också komma ihåg hela liksom valutamotvinden som de också drabbas av. Om man ska säga någonting som ändå talar för att kanske inte hade varit riktigt lika illa om man inte också hade haft valutan emot sig. Nej, precis. Men det är också väldigt lätt att skylla på det när det går dåligt. Ja. Men det är ju samma för väldigt många, nästan alla faktiskt. Och sen så har några som kanske inte drabbas så mycket av valuta, säger jag, Lindab. Har också kommit med rapport. Ventilationsbolag för er som inte har alla liksom, bolagsbeteckningar i huvudet. Ja, jag vågar inte säga om de är inte så drabbade av valuta. Men om man ska säga, det var jag vid en väldigt snabb titt och med lite hjälp av min kollega Martin Blomgren som är vår Lindab-expert här. Att om man ska säga något positivt så är det att det största området vänder till organisk tillväxt, alltså ventilation. Ökade även lönsamheten där. Men det är fortsatt tufft inom Profile som tyngs av en fortsatt tuff byggmarknad. Man är också ganska liksom försiktig i sina prognoser framåt. Man säger bland annat att en fördröjning av återhämtning kan inte uteslutas. Så ja, lite mjukt där. Och som jag förstår det så är det inte, jag vet inte exakt hur man ska säga hur den här rapporten slår sig mot estimaten. Men lite mjukt från Lindab får man väl säga. Och jag kan också rätta mig själv för vd Ola Ringdahl skriver bland annat att Ventilation Systems resultat för kvartalet förbättrade betydligt trots negativa valutaeffekter. Så det var en miss av mig. Jag vill också hinna nämna Verisure innan vi fördjupar oss i Nibe. Där rapporterar bolaget en ökad försäljningstillväxt jämfört med det tredje kvartalet och lönsamheten steg med 2 procentenheter jämfört med för ett år sedan. Och Verisure är faktiskt med i Börslunch idag vid klockan 11:15. Och nu dagens största bolag får man väl säga, eller i alla fall det med flest aktieägare. Nibe har ju kommit med rapport och jag säger välkommen hit Lukas Mattsson, analytiker på Inderes. Tack så mycket, tack. Hur ska vi se på Nibes rapport? Ja, men en stark rapport ändå från Nibe. Lite av en lättnad kan man väl säga på sätt och vis. Bolaget levererar en flat tillväxt med rensat för valutaeffekter så ungefär 7%. Och jag hörde att ni pratade om valutaeffekter innan och det är ju det som har påverkat de flesta bolagen här under andra halvåret framför allt och förmodligen under början av 2026 också då. Så att alla ögonen var ju på Climate Solutions. Det är inte konstigt, värmepumpar alltså. Det är ju där alla förväntningar ligger. Men det var en stark rapport i Climate Solutions affärsområdet där man uppvisar en tillväxt rensat för valutaeffekter då på 8% någonting tror jag och rörelsemarginalen bättre än förväntningarna. Jag vet att vd Erik Lindqvist han väntar i kulisserna, men är det någon fråga som du tycker att man bör ställa till Erik eller någonting som du känner så här, det här borde vi få svar på? Ja, det är ju många frågor såklart som man gärna vill ställa till honom. Men någonstans så tycker jag det är lite intressant att fundera på guidningen för 2026 då. Så att innan har man sagt att man ska ta sig tillbaka till historiska marginalnivå inom respektive affärsområde. Där är man nu inom Climate Solutions och nära inom Elemento. Stoves har några kvartal till. Men någonstans kanske få reda lite på då kring vad är en rimlig marginal att rörelsemarginal att förvänta sig. Jag tror att bolaget guidar mer för att man vill
har ambition att öka omsättningen och marginalerna härifrån. Men det hade varit intressant att veta lite vad kan vi förvänta oss där kring rörelsemarginalen under 2026 då. Ja, det här tar vi med oss och så säger vi välkommen till Nibes vd Gert-Erik Lindqvist. Gert-Erik, välkommen till sändningen. Tack så mycket. Jag vet inte om du hörde Lukas Mattsson här, men hur skulle du sammanfatta kvartalet? Ja, det är väl som ni sa i studion där. Det är ju ett solidt kvartal tycker vi själva. Och det är också väldigt viktigt för oss att vara transparenta och beskriva vårt interna arbete så gott det går. Några restriktioner kanske man får ålägga sig, men redan i början på året sa vi att nu ska vi tillbaka marginalmässigt. Det utesluter naturligtvis inte tillväxt, för där ligger väldigt mycket svaret i marginalförbättringar. Och ni har fått se det kvartal för kvartal. Kanske möts ibland med en viss skepsis, så ska de kunna hinna i mål. Och vi tycker det är väldigt tillfredsställande att vi har kommit i mål på Climate, som ni nämnde i studion, på de här 13% som kanske inte många så trodde på. Och Element är väldigt nära. Stoves kom in i den besvärliga perioden lite senare. Och vi behöver en liten tid till för att återhämta oss. Men det är inte så att den här perioden har varit enbart fokuserad på rörelsemarginalförbättring. Utan det är ju tillsammans med fortsatt organisk tillväxt. Och naturligtvis också att få ner working capital eller rörelsekapitalet som var lite för stort eftersom det blev en så kraftig uppbromsning. Så jag tycker sammanfattningsvis är 25 och kvartal 4 en demonstration av vad Nibe står för. Vi arbetar som ett lag. Vi är rimligt transparenta. En del kanske säger, jaha, det var väl lite en underdrift eller överdrift. Får vi vad ni tycker vad ni vill om det. Men vi har guidat er, och när det gäller guidningen för framtiden så antar jag att jag kommer få en fråga. Och det är klart, detta är ju inte en slutstation. Vi vill ju tillbaka och fortsätta växa, men också ta oss in på verkligt sätt in i de resultatintervall vi har varit vana vid att ligga inom. Ja, men Gert-Erik, du känner mig allt för väl. Det är klart att jag vill höra om guidningen för 2026. Ja, nej men jag tycker att en sån här morgon kan man ju inte säga något mer än man har sagt i rapporten. Och där tycker jag vi är väldigt tydliga på att det är fortsatt volymtillväxt och det är ytterligare marginalförbättringar. Och just när det gäller de intervallen som respektive affärsområde historiskt sett har legat inom. Det är klart att vi ska ju inte bara nudda dem, vi ska ju positionera oss tydligt inom dem. Det är väl så mycket guidning jag kan ge. Men och när ser du att Stoves också hamnar där? Ja, det Stoves är inget undantag. Vi hoppas ju att det ska komma upp till åtminstone den nedre delen av sitt intervall redan 26. Om man nu inte sticker ut hakan för mycket, för det är den målsättning vi har internt. Sen kan man alltid skylla på ena eller andra saker, men det är precis så vi arbetar internt i bolaget. Väldigt, väldigt målmedvetet. Och än en gång vill jag skicka en jättestort tack till alla våra anställda som vi också ska ha en videokonferens med i eftermiddag. Vilken laginsats! Det är återigen en sån beskrivning av vilket företag vi är. Hårt arbetande, ibland kritiserat, och det tycker jag är bra att man kritiserar mig personligen. Men Nibe som företag är ett oerhört kraftpaket och en sån industriell glädje som finns i företaget. Men Gert-Erik, jag måste fråga, tycker du att den kritik som riktas mot dig är befogad? Nej, det innebär ju att vara medial. Det jag tycker lite synd om medarbetare ibland. Det är det jag säger. De gör en sån fantastisk insats. Nej, men den rollen jag har, den ska ju kritiseras och ifrågasättas. Skulle vilja bjuda in Lukas också, som också har en fråga. Ja, Jajamän. hej Erik, och gratulerar till en bra rapport där. Jag tänkte lite bredare fråga här. Hur upplever du att det rör sig på den politiska sidan? Vi har ju sett Tyskland då, där subventioner har varit väldigt viktiga och försäljning av värmepumpar ökade med 55% under helåret. Men hur upplever du att det rör sig där, och vad hade du velat se från politikers håll? Jag tänker kring subventioner men också el- och gaspriser och relationen där. Ja,
Viktigt är ju att alla branscher får utvecklas på ett någorlunda harmoniskt sätt så det inte blir tvära kast. För då blir det ganska stökigt för alla. Och det är väl ganska tydligt som det nu ser ut i åtminstone norra Europa att värmepumpar fortsätter som det tydliga alternativet för framtiden. Det är naturligtvis så fortfarande att det finns en viss hjälp från staterna att gå i den här riktningen. Men det känns ju som att Tyskland har etablerat sin uppfattning om värmepumpar. Holland likadant. I Norden där har vi redan det. Storbritannien är på väg. Så det känns ju som att det är en solid rörelse. Men det är klart att det kräver ju också att politiker fortsätter att anse att det här är rätt väg. Vi kan inte arbeta ensamma, eller våra branscher kan ju inte arbeta ensamma. Gert-Erik, jag vill också fråga, för du gläds ju åt den starkare svenska kronan här i kvartalet, men det verkar inte riktigt gynna er. Hur stor påverkan får den? Så valutor och sånt, det ska ju vi kunna parera. Sen informerar vi om hur mycket det har påverkat oss. Det är klart att vi har rätt stor verksamhet hemma i Sverige. Det är väl lite mer neutralt än om man har verksamheter utomlands. Markaryd och Sösdala och Ljungby är ju stora verksamheter. Det är väl möjligt det som balanserade något. Men det går ju inte bara hänvisa till att valutan var bra eller dålig, utan det är ett omvärldsförhållande som man får parera, precis som politiska utspel och vad det nu kan handla om. Vi är satta för att sköta företaget så som man skulle säga på något annat språk. Och det är det vi försöker göra. Och det har vi väl lyckats hyfsat med under årens lopp, men vi är inte osårbara. Om det uppstår, som det gjorde då, en väldig uppbromsning 24, då får vi också en väldigt släng av det. Men vi tar oss tillbaka. Det är det som är NIBEs styrka väldigt snabbt. Vi analyserar, vi åtgärder och sen får vi kraft framåt igen. Stort tack Gert-Erik Lindqvist för att du var med här i EFNs börsfrukost. Det var en förnöjelse. Tack så mycket. Härligt att höra. NIBE, de tar sig tillbaka. Ja. Och vad säger du då? Den här rapporten, vad tror du om aktien? För att aktien har ju faktiskt inte tagit sig tillbaka. Nej, och det kommer den förmodligen inte göra heller på ett bra tag till de nivåerna som vi såg under grön energiboomen så att säga. Då var ju... Ska de lite? Nej, men då var ju värderingsmultiplarna skyhöga och om det ska ske så måste någonting väldigt så konstigt hända. Liknande energikris kanske då som vi såg under 2022 där. Är det en dåvarande kollega som hade ett klistermärke på sin dator? Sälj aldrig NIBE, stod det. Ja, okej. Ja. För just då var det faktiskt dåligt att göra det. Ja. Men aktiereaktionen idag kan bli positiv, men... Ja, och vi har i vår senaste uppdaterade analys en ökad rekommendation på NIBE också. Och vad säger du om det som Gert-Erik säger här då? Känner du liksom en övertygelse om att man är inne i vändningen och att det kommer fortsätta förbättras successivt? Ja, men det tycker jag. Han är väldigt lugn och trygg när man lyssnar på honom och jag håller med dem. De har blivit betydligt bättre i sin transparens mot marknaden under året och det välkomnar vi såklart. Och jag tycker ändå att den marknadsdata vi följer så ser vi fortsatta tecken på att marknaden återhämtar sig och det har vi sett nu under de senaste 4 kvartalen då. Så att det är klart att det finns vissa risker till den här outlooken. Vi pratade politiska sidan. Det har såklart en stor påverkan. Pratar vi Sverige bland annat så sänktes ju det tillfälligt höjda rotavdraget då. Det kan ju ha en viss kortsiktig påverkan i Q1. Gert-Erik nämnde också USA i vd-ordet där och där har man tagit bort subventioner för privatpersoner som också kan ha en påverkan såklart. Frankrike pausat sina subventioner så att det finns vissa såklart risker till den outlooken men på det stora hela tycker jag ändå att det ser bra ut. Någonting som vi inte pratade med Gert-Erik om och som jag tänker kanske inte har en så stor påverkan, men man hade en jämförelsestörande post på 178 miljoner kronor som analytikerkåren inte hade räknat med. Bör man ta någon notis om den?
Nej, så inte, det handlar om att kolla på den underliggande verksamheten. Det här är ju relaterat till förvärvsrelaterade omvärderingar då, så att nu har jag inte hunnit läsa allt för mycket kring just det, men jag skulle tänka mig att det handlar om förväntade tilläggsköpeskillingar som man har då via när man gjort förvärv tidigare som omvärderas. Så att tycker man kanske ska ta det initialt med en nypa salt och fokusera på den underliggande verksamheten. Men jag får väl kolla lite vidare på det här sen. Ja, men det är ju, rapporten släpptes för inte så länge sedan. Den tas emot väldigt väl av marknaden får man säga. För nu har Stockholmsbörsen öppnat. Storbolagsindex stiger 0,5%. Nibe rusar över 8% på den här rapporten. Mm. Är det liksom en rimlig uppgång? Ja, men det är är- välförtjänt. Ja, nej, men det är ju roligt att se såklart att det är Nibe-aktien är ju väldigt volatil under det här året och vi har sett väldigt stora rörelser just på rapportdagen. Jag tror i samband med Q3-rapporten så sjönk aktien 13% i slutet av dagen på den helt okej rapporten då. Men då tog man väl fasta på att man var lite mer försiktig kring den här marginalambitionen då. Och nu är det lite mer lättnad och då stiger istället aktien. Ja. Ja. Jag tycker man ofta, och man får ju återstå och se om det även gäller Nibe i den närmaste framtiden, men man underskattar hur lång tid det tar att liksom vända en sån här dyster utveckling. Men det är också lätt att underskatta kraften när liksom någonstans börsen börjar tro på det också. Jag tycker att 8% med tanke på hur pressat det har varit, det är väl ganska... Ja, jag tycker det är ganska blygsamt. Vi får se hur det slutar. Sen har man ju en lång väg kvar att vandra så att säga. Man har ju som finansiella mål att växa 20%, 10% organiskt, 10% via förvärv med rörelsemarginal på 10% då. Så att ja, man har ju en bit kvar. Men det är När klart tror du man hamnar där då? det är en bra fråga. Jag tror det kommer bli svårt att växa 10% organiskt om jag ska vara ärlig. Givet den, alltså marknaden har ju förändrats väldigt mycket jämfört med ett par år sedan då, så att nu är det väldigt mycket konkurrenter och göra det samtidigt då som man har de marginaler man har haft historiskt, det tror jag kan bli svårt. Det är ju fler rapporter och rapportreaktioner. Embracer lyfter över 12% på sin rapport. Vi ser att Yubico istället rasar 11% på den rapporten. Det här är två bolag som vi har pratat ganska mycket om här under morgonen. Ja, som sagt, tufft för Yubico och som väntat då att Embracers rapport skulle tas emot väl. Jag vill även nämna Research som som har varit en fondälskling verkligen och som haft det riktigt tufft på senare tid. Jag tror att man är ner 30% sedan toppen i somras, som levererar en väldigt stark rapport. Högre rörelsemarginal, man har 28% organisk tillväxt till exempel. Och den aktien stiger runt 4% idag. Så är väl lite lättnad där alltså. Och sen så Vimian rusar också upp 9% och Tietoevry rusar 8%. Så stora rörelser idag. Och riktigt tufft för Nilan-gruppen Mm. som är en väldigt liten aktie. Men ja, ner 20% i detta nu. Och ett bolag vars rapport vi inte har hunnit prata om, men jag noterar att Camurus rasar tvåsiffrigt. Aktien är ner 23%, så till och med då mer än Nilörngruppen. Även Ambea som har kommit med rapport faller 14%. I Camurus kan vi säga att det är sämre över hela linjen. Resultaten är ungefär hälften av vad estimaten var. Nämner också Lindab Ja. 5% och Nederman ner 4% på ganska svaga rapporter. och även Meko faller. Stora Det är rörelser. stora rörelser. Vad tänker du om de här? Alltså Att hur... ett jobb som analytiker är väldigt, väldigt tufft just nu. Ja. Det är väl det jag tänker. Ja. Det förstår jag. Meko, där kan vi säga att omsättningen hålls upp, men både vinst och marginal minskar. Stora rörelser också i Instalco rusar 18%. Så att det händer mycket även idag på börsen. Men om vi ska försöka då sammanfatta någonting av
det vi ser. Jag skulle vilja kanske ändå avsluta i Nibe. Mm. Om du får guida för 2026, alltså vi hörde ju Gert-Erik, min upplevelse är att han alltid är ganska försiktigt optimistisk, att det är mycket som händer, men Nibe, vi jobbar på. Vad tar du med dig inför kommande år i Nibe, baserat på det vi vet just nu då, som en liten disclaimer? Precis, nej men det vi vill se är väl att det momentumet som man har haft nu på den europeiska värmepumpsmarknaden, att det fortsätter då, för det är det som har drivit tillväxten och den marknaden som har kommit tillbaka från väldigt låga nivåer då. Så det vi vill se, och det kommer ju driva tillväxten i Climate Solutions då och de andra affärsområden också för den delen. Och sen att man successivt marginalen kommer tillbaka, skuldsättningsgraden kommer ner så att man kan vara lite mer aggressiva på förvärvssidan också. För där har man ju varit väldigt framgångsrika historiskt sett på just förvärv, så att det är väl det vi vill se. Och Elinor, har du något slutord som du tänker efter den här morgonen? Nej, jag har faktiskt inte det. Jag känner mig lite utmattad efter den här dramatiska morgonen. Vi får se. Ja, mycket rörelser, mycket kan fortfarande hända. Börslunch som vanligt vid 11:15. Då får ni också en intervju med Verisures vd. Där ser vi att aktien är ner 6%. Det vill vi såklart också fördjupa oss i. Elinor Bäcket, Lukas Mattsson, tusen tack för denna morgon, och stort tack som alltid också till er tittare. Hoppas att ni får en fin dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.